Ja, nu ska jag berätta för dig om en spännande sak som hände för många år sedan. Det är så här att jag är god vän med en kvinna från Dalarna, en gammal kvinna som är över 80 år. Hon är 90 år nu. 90 år är hon faktiskt. Och hon har berättat många fantastiska saker för mig som verkligen har styrkt mig i min tro. Och hon berättade om en händelse som hände för många, många år sedan. Och på den tiden, då fanns det ingen socialtjänst. Och var det så att man inte hade pengar, ja då fick man, det är väldigt besvärligt. För då fick man tigga, om det inte fanns någon mat. Så fick man gå till fattigstugan, heter det på den tiden. Och nu var det så här att den här gamla Maria Hedin heter hon. Hon bor alltså i Dalarna. Och det var där detta utspelade sig. Så det var så att den här kvinnan som jag nu ska berätta om, hon var ensam av någon anledning, hennes man. Om han nu hade dött, det vet jag inte, eller, men jag tror han var bortrest vid det här tillfället. Och så det var väldigt besvärligt i alla fall, för hon hade tre barn. Och vid det här tillfället så hade maten tagit slut. Och så barnen fick i alla fall kvällsmat och gick och la sig och ordentligt med mat. Men det var det sista som de fick. Så det fanns inget mer kvar i skafferiet. Men den här kvinnan, hon var varmt troende. Hon förtröstade på Gud. Och verkligen litade på att Gud hörde bön och att Guds ord var sant. Så det står att vi ska inte bekymra oss om vad vi ska äta eller dricka eller vad vi ska kläda oss. Utan vi ska först söka Guds rike och hans rättfärdighet. Så ska allt detta andra tillfalla oss. Så med de orden så böjde hon knä vid sin säng på natten innan hon gick och la sig. Och hon tackade Herren för att de här orden, de har Jesus själv lärt henne. Det stod så och hon trodde att det var sant och därför tackar hon att det gällde henne och barnen. Och så tackar hon för att imorgon så har du liksom ordnat detta för mig och barnen. Så tackar jag dig Herre för bönesvar. Och med det så sa hon amen och gick och la sig. Och på morgonen vaknade hon och gick ner i köket och barnen kom ner och men det fanns ingen mat i skafferiet. Men kvinnan ville inte tala någon otro. Men barnen satt där och undrade, men hur blir det ingen mat idag? Får vi ingen matlåda? För det var ju på den tiden fanns det ju ingen matbespisning i skolorna. Utan då fick de ta med sig mat i en låda. Och det fick de klara sig på då för att det var många kilometer de kunde gå. Fanns ingen skolskjuts eller så. Utan då fick de ha den här matlådan med sig så de fick klara sig hela dagen. Men det fanns alltså ingen mat. Men kvinnan sa att, jo då, mat ska ni få. Men jag ska bara ut i ladugårdens slag. För hon vill inte visa barn någon otro eller liksom beklaga sig där inför Gud. Så barnen hörde det utan hon gick ut i ladugården och så böjde hon knä. Sån här, jag förstår inte det här. Jag har bett till dig som du har sagt och jag litar på dig. Och jag förstår det inte här, för du får uppenbara för mig var maten finns, för jag förstår det inte. Men hon visste inte det, att redan på natten när hon hade bett den här bönen och sagt amen, redan då så hade Gud hört vad hon behövde. Och Herren sökte i omnejden där, kring i hennes närhet där, om det fanns någon som var lydig och ville tjäna honom. Och där fanns en gudfruktig man som hade det bra ställt. Och han var villig, det visste Gud, så har Gud talat till honom. Och sa till honom på morgonen att nu får du gå upp och så ska du lasta vagnen. Men det var ju korv och det var bröd och ägg och mjölk och ja, det var allt möjligt där. Potatis och vad det nu var för någonting och fräsk och det var allt möjligt. Så att det var ett rejält
ordentligt, en stor låda eller om det nu var korg, full i mat. Och sedan så spände han, ska han spänna för hästen då. Det fick han instruktioner om och det gjorde han. Och sedan gick han upp och satte sig på kuskbocken där och sa han, men herre, jag förstår inte vart jag ska åka. Men då hörde han en röst inom sig som sa att bekymra dig inte om det, jag ska tala om för hästen vart han ska gå. Och så börjar hästen på och knalla iväg där. Och gick ner till vägen, den stora vägen då, så in mot byn. Och gick genom byn och svängde höger och vänster där och liksom. Och sen kom ut igen på landsbygden där och gick några kilometer. Och så sen så svängde han av sen upp mot en väg. Och det var ju vägen upp mot huset där kvinnan och barnen bodde. Och då fick ju barnen höra att det skrammade till där. Jag hörde någon ljud där nere från som tittade ut genom fönstret och fick se det här. Att han kom där med hästen. Och så de sprang ut i lagården till mamma och mamma, mamma, det kommer farbror med en häst, det kommer upp mot gården. Och då gick de ut och tittade här och då kom, svängde ju vagnen in där på gården och mannen gick av och hälsade på dem och sa att jag kommer i Jesu namn till er för att Herren har sänt mig. Han har talat till mig och gett mig ett uppdrag att komma hit med mat. Och så fick de lasta av där och ni förstår, det blir ju en härlig lovprisning där. Och de fick ju tacka Gud tillsammans för att han är god och nådefull. Så den här mannen såg det som en stor nåd att få tjäna Gud och göra det här ärendet. Och bli så här specialsänd exakt på pricken rätt in i situationen för kvinnan. Det var ju något underbart. Och så det här glädjande vittnesbördet som man fick höra Maria Hedin berätta om. Ja, det var inte hon som detta nu som det hände, utan det var en annan bekant som det hände detta var. Men jag har fått höra så många sådana här underbara vittnesbörd om Guds trofasthet. Men han hör bön. Han är trofast. Han kan inte svika sitt ord. Utan tror du på det, litar du på hans ord och bara tackar i Jesu Kristi namn, så ska du lita på att Gud, du behöver inte bekymra dig om hur Gud ska ordna saker och ting för dig. Det får han sköta om, det lämnar det till honom. Om han så ska sända änglar, om han så ska skapa det ur ingenting, så gör han det för att hans ord ska gå i uppfyllelse. Hans löften är sanna. Han kan inte svika sina ord. Så därför vill jag uppmuntra dig, förtrösta och tro på Guds ord och håll ut, håll fast i det, även om du ser bönesvaret på en enda gång. Men det kommer. Det kommer till dig om du tror och förtröstar. Och med detta vill jag välsigna dig i namnet Jesus. Amen.